Resident Evil 5. Resident Evil 5. I like that. I like that, man. Copy that, Chris. Move in and procure the target. Okay. Jag klarar allt om du spelar. The satellite scan is Jesus det är Christ, rätt jag tycker inte jag öppnar fucking hole. should expect the unexpected. It's so complicated. Let's go! Let's move. Det känns som horen! Ja, jag läser det här. Ja men... Alltså, du står picklockar hina och syna och jag öppnar sån här. Hur var det bara läsa en nu? Jag vet inte, men det är så tjutninkas det så här. Hallå! Who's staring, man? Okay. Du har inte större kniven nu. Switch aldrig, det hör hon kniv. Du kan man känna runt vid kniven. Nej. Inte. Investigate. Okej. Kan man inte ta kulränna? Nope. Seriös? Där finns inte jag. Nej, Och halta X kan man just. remember this? My ammo. Handgun. Vänta. Square shape. Alltså tant som slår var att han är liksom med advantage. Ja. Här känner han guns. Nej, det är... Handgun. Kan vara det blow arm. Holy shit! Förstår? Kroppen datt ner. Ja, We read you, Eagle 6. Go ahead. Kvar. Men down. Kanske inte blow ammo, kan vara Looks det till. like they were physically assaulted. low ammo. I figured And they on probably active spent boxes. some security. Holy shit, det kroppar kan ner. Oj, det är... Det är spelmischt. Roger that. We knew this mission wouldn't be a Yeah. cakewalk. Use Ah, extreme det var där caution. Right. Free, what the fuck? Hallå? Investigate. Okej. Jag har aldrig nästan alltid. Investigate. Kan du det? Free? Ja. Där är öppna. Du gör det. Så på ett. Kan vi köra 360? No. Shit. Det är 360. Jag menar 160. 180. Wait, fuck! Shut the fuck up, Free! Jag hade skulle ner. Seriöst, allt stångt? Här? The fuck am in there, Det gör you det. stunk the whole lockpicker shit, Free. Får jag göra det? Får just investigate. Huh? Får just investigate hororna. Super dramatiskt. Alright. Och här är vi. Nej, vi var Här ju. stopp, ja. Jag ska starta så kroppen ner. Okej, här kan man veta. It won't open for some reason? What the fuck? Ja, jo, så här fra. Jag får så benchen om man lyfter. Allt är benchus spel. Här. Vi är dumbasses. Jag vet inte vad fuck vi gör. Det är så länge sedan jag spaltat det. Men allt är stag. Alltså, Händer det? först något som jag kör. Och här har han tagg. Shit, dumbasses! Oh my god. Come on, man! Belga, låt mig lyssna till dig. Han taggade det. Ah! Så det är. Fucking switch. Okej, jag minns inte att zombien så jag vet inte om jag dräpte dig. Tja, det hade så vitt jag hade. Chatte, mångt aliens uttryckte dig. Ja, men Startback. Du vet Levi. Aliens? Jag vet inte. Jag lyssnar också till. Wait! Oh, nice.
Bro! Jill, come on, hurry! Jill, Alright. come on, Shut hurry, hurry! Jill, come on, come on! Esta blooper till det, att man hör det bättre och bättre. Holy shit! Damn! Got some skills for you. Esta blir rätt Levi. No. Jag måste på Joe, det är för creepy. Nej, vi är... Jag tänkte på det du. Wait. Trevligt. Vad var inventory? Det var tryckat. Tryckat. Jag vet inte vad det är! Vad är hors? Come on! Shit. Oh my god, det är creepy. Ta för zombie och hoppa jucken. Fan vapen. Jag klickar åt Joe då, skilta! Vad det fick jag vapen? Nej, du jag fucking Joe här. Oh shit! Han så kul. Ja. Du fucking suckar du är. Vad? Vad shit den är. Jag är inne i samma ställe som jag var. Back, doesn't it? Det är någon rum i Raccoon City? Unfortunately, yeah. That's where all this started. Det var cool after that, That Lucky was 8 Talkie. years ago. I guess I Ah? am getting older. Det var cool att då snacka med någon annan. Only one. Damn! Jag kan nog få ner. Shotgun! Skiftig vapen. Tryckat. Det är liksom synar till pilan ner. Synar. Och bättre. Det var också rikare. Ja. Oh shit, jag glömde allt om det. I'm sorry. Okej, jag fick Alltså, mitt ja, vapen. trykantad, ja. Det har funnits inte också lätt av den. Skiftiga plats. Move aldrig det. Det vet rum i myrs, kom vem är? Kanske det. Jag chans det att du kommer inte Jag ihåg snär du shotgun skott. Nej. Här är det. Jag kan inte göra det så här. Okej. Åh, då finner jag nice nu. Come on! Det tog det fröken klockor. Jag blev klockor där. I'm sorry, man. Jag flippar ut det så shit nu nu. Come on! Come on! Vad fuck är det? Jag är ute i main room nu. Fuck! Okej, så. Thanks! Thanks! Vad ska jag göra? Thanks! Pick up. Thanks! Password. Wait! Wait! Shut the fuck up! Go! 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 Men vet jag, go! Ska jag komma ut där eller? Ah, problem, man. Jag kommer efter. Aren't you zombie here? Shit, det var aren't you zombie here. Cool. Man. Okej, kom. Jag är strapp nu. Men okej. Fucking sensitivity here. Att Nej, nu? nej, det björs ju. Björs ju. Yeah, man! Om det här bara inte är så konst. Kan som det här vet. No, inte Screw you. den. Open the door. Trappor? What the fuck? Han är en bok. Vad trappor? What the What? Ja? No. I'm sorry, man! Come on! Ich verklar... Oh shit, nej, man. Så att vi inte. Här är den där vi. Jag tycker vi måste elda nu. Här är zombies. Creepy där. Jo, maten där öppnar bara så. Jag har alltid det från Resident Evil 1 aktat. Jag hade så rum så just som Resident Evil där. Jag menar också att ta maten ofta bara, men inte det. Jag tror inte pasta men ja. Bro, what are you doing? Wait! Jag brukar för grund. Vi kan kombinera det. Vad är det man kombinerar det till? Jag har don't know. rätt och grönt kött har det gått. Men ja. Det finns inte tak som jag brukar ha, men... Taver. Vill du liksom Mario Party? Nej, Mario är för tur. Eller är det Dun! Jag var så benji för det. Ja, Remember the freaky. last time I played this? Think you can still play it? No. You mean right now? I don't know. It's Well, been for you. a while. Free to take it with weed! Jag frigar. Toren är obviously inte. Jag ska köra quick time och vänta Chloe då. Quick time! X. Frågat. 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 Jag fick ett Frågan. booty med en. Frågat. Yeah. Frågat. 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 Men varför jag kan? X.
Okay. Hur ofta är det? X. X. Burgan. Ta så ofta Burgan. Alltså är det skådespelaren som bestämt eller? Alltså är det temasaken som lyssnar till? Oh nice man Skype! Och tors in nu. Thanks Cool. man. Kan Det du är snacka? Talks I think, eh? Ja. Jag har alltid passat till den och horor ur det. Och så reloadar man över. Sikta och X. Du vill spela. Well, det funkar vår natt där. No problem, man. What's that track? Vilket stycke spalt Skype? Hade han döden som är dig där alltid? Fucking shaitan. Oh my god. Då är han. Han stänger Henry! Jag tar spärskan. Ah! Det är inte rakt du. Ja, det Motherfucker! är saker. Han är där nu. Come on! Shit, I go. Han är bara här. Come on! Reloaden. Shit, lägga. Gå se flott där då. Förkan. Så är saker. Creepy. Jag vet hur det är det. För vi tycker någon. Where's your best one? Ja ja. Yeah. I'm scared, bro. Oh my fucking god. Jag blir märkligt att det här att jag What? chattat inte. Okej, vi tar alltså tänk. Jag gör det. Skit. Let me in. Oh god damn it. Hey man. You go ahead, boy. Alright man. Ah! Oh shit. I'm fucking what's that? Skjuta ner! Du skjuta ner! Det är det. Det är fucking vad ska fuck. Kan du göra det flickor jag kan inte göra det Batman shit där. Hur ska inte flicka? Hur ska inte bara bröta vinter? Jag vet inte, det är saker. Det är lite så det. Okej. It's locked. Tuma kan ska lockpicka för det. Yeah. Oh shit, jag kan det. Det står ju så maybe Jill can lockpick and shit. Let's go. What? Men totally inte en secret entrance point här. Totally inte. Du kommer med ska till boxer. Jag ska inte boxa allt det jävla. Oh shit. Fast du? Fuck some Mary Det är Poppins. så creepy ut. Det tror du. Oh shit, the torture devices like that. Where you at, bro? Come on! Är du köper ut tog inte? Jag tog nästan allt där. Okej. Det var ju alla sen sig. Damn. All right. Tack för först. Sensitive paper. Död Levi. Excuse me. Just så det jag gör. Kom också som mer plus. Shotgun. Lyckas ni? Ett skott till shotgun. All right. Jag siktar ju och jag tjej till sinne. Ja, jag kör ganska gott. Bro, I got this. can't open it from the side. Okay. Fan snipern jag. Heter du över. Dude, det är väl det va? Men du bästa snipa. Det är då. Damn it. Nej, därför inte se. Men det vill vara awesome. Det ser ut som en städ som inte huntar där så kommer jag. Just go man. Kom till fireplace tänkte jag till att fick jag hit sensitive paper. Börjar vi köra in här då? Vart är ner? Upp, jag vet här. Leviger, totally is just secret room but The fuck man? så var det. Det är så täpper framför det shit. Tälta. Du måste bara tälta Levi. Protect me. It's about place it for you, god.